Hej, välkomna tillbaka ska ni vara. Vi har kommit fram till den delen i den här CSS-kursen som handlar om hur man roterar objekt helt enkelt. Och som du vet så kan du då titta under filmen och hitta länken till den här exemplet i CodePen. Och när du öppnar den, klickar bara på fork och sen så har du då din egen version av koden som du kan jobba med. Det vi ska börja med att göra det är att ge då vår lilla divbox en ny klass. Jag kommer då döpa den här till rotate. Sådär. Stänger jag min HTML-avdelning, går in bara i min CSS-avdelning. Det går bra nu. Nu. Och sen skriver vi då en ny regel för rotate. Två symbolsvängar. Och för att rotera objekt så finns det då en funktion i CSS3 som då heter transform. Man skriver transform, man skriver colon, så skriver man rotate. Och så parentes. Och det vi vill berätta för hur mycket ska då den här rotera? Ja, vi kan väl börja med 30. Och vad då 30? Jo, vi måste då skriva in hur många degrees, alltså hur många grader. Så man skriver in alltså 30 deg. Och här kan vi då laborera med hur mycket vill vi då att vårt värde ska ändra sig. Och det är ju efter lite grann tyck och smak och vad som passar in i er design. Man kan också ge då minusvärden om man vill att den ska rotera åt andra hållet. Och precis som jag pratade lite grann om tidigare här CSS-kursen så är det också här en ganska ny och färsk funktion. Så det kan alltid vara skönt att på något sätt se till att man har, ja, man ser till att även äldre webbläsare klarar av detta. Så det är lite enkelt att markera det, transform, rotate. Och kopiera det. Och sen så klistrar in det två gånger. Och före de här skriver jag helt enkelt webkit-transform. För då ser man då till att äldre versioner av Google Chrome, Safari och Opera löser detta. Och MS för Microsoft. Och då är det då Internet Explorer man ser till att man får med detta med. Och så kan man då göra roterande objekt.